Hej allesammans! Jag är hemma hos min mamma just nu. Hon bor ute i Farsta faktiskt. Så det tar ju en sak att komma hit. Men jag är glad att jag kommer hit så ofta som jag gör. Trots att jag inte tycker om barnet. Och det är ju många som reagerar väldigt starkt på att jag inte tycker om min mammas nya barn, men helt ärligt, ni har ingen rätt att kritisera mig för vad jag tycker, för ni vet inte hela historien, så jag tycker ni ska hålla käften. Så annars...